adeln i Sverige har lång historia bakom sig. Redan 1280 utfärdades Alsnö stadgar och den innebar att de som gjorde vapentjänst skulle slippa att betala skatt. Den här gruppen kom att kallas frälse eller adel och med tiden skaffade de sig fler förmåner. På 1400-talet blev de ett eget stånd vid den första riksdagen. De andra tre stånden var präster, borgare och bönder. Men 1866 avskaffades fyrkammarriksdagen och de fyra stånden. Själva omröstningen, huruvida man skulle godta den nya reformen eller ej, skedde ju då här i Riddarhuspalatset. Och adeln röstade då själv med stor majoritet för att avskaffa sig själv så att säga som politisk maktfaktor. Det var ju början till den moderna demokratin. Idag används Riddarhuset bland annat till fester för medlemmarna och många turister kommer också hit på visningar. Var tredje år har man adelsmöte där Riddarhusets affärer och verksamhet går igenom. Detta hålls i Riddarhussalen där 2330 vapensköldar pryder väggarna. Grevarna här i mitten här kan man säga på den sidan, och så friherrar och sen de äldsta adeläterna och så går det bortåt så att det blir yngre och yngre åt det hållet. Var är din sköld? Ja, min sköld hänger längst upp till vänster i det hörnet. Liljöka och Fårdala som är nummer ett bland de adeläterna då. Och den är ser lite gammal ut, men det beror på att den är gammal också. De flesta av mina släktingar har jobbat på slagfältet och den mest namnkunnige kanske var Johan Liljöka och Fårdala som dog på slagfältet i Leipzig 1642. Men då kom falskreven som han hette då, Carl Gustav, sedermera Carl den tionde Gustav, lär ha kommit fram till honom och innan han dog och sagt ja, vi har segrat tack vare er Liljöka har vi segrat. Och då vann vi det slaget och sen dog Johan. Totalt har 2897 ätter introducerats i Sverige. Idag finns ungefär 600 kvar. Av dem brukar en tredjedel skicka en representant till adelsmötena. Den representant är ättens huvudman. Aldrig en kvinna. Kvinnor får inte heller sitta i Riddarhusets direktion. Och adelskapet ärvs inte från mamma till barn, utan endast via fädernet. Av tradition så är det ju så att det är bara män som får företräda de adelätterna. Och det är ju någonting som inte vi råder över. Och det är ju så att varje kung under sin tid har haft möjlighet att adla folk. Men det har aldrig adlats några kvinnor i Sverige. Så att det är bara män som har blivit adliga. Sen så ärvs ju det här adelskapet så att säga även till döttrar. Men ätterna företräds ju av män av tradition. Och det där är ju svårt att ändra på därför att... Fram till 1975 så hade det teoretiskt sett varit möjligt att adla människor, nya personer så att säga. Men då upphörde helt rätten för kungen att adla nya, när den nya regeringsformen kom. Så att nu kan ingen adla nya personer i Sverige överhuvudtaget. Och nu ska vi ta en titt i det hemliga rummet där viktiga beslut om Riddarhuset fattas. Det är hemligt åtminstone för allmänheten. Här har vi våra möten. Dels har jag min arbetsplats här och dels så... träffas vår direktion här då ungefär en gång i månaden vid det här bordet. Så vi har då direktionsmöten och direktion, det betyder då det är lite annorlunda än en vanlig styrelse. För att här sitter då i direktionen sitter ett antal experter och kunniga på genealogi och på skogshantering för att förvalta våra domäner. Så att var och en har sin roll så att säga i den direktion som samlas här ungefär en gång i månaden. Är du uppfostrad på ett speciellt sätt för att du är... Nej, det är jag verkligen inte. Jag är väldigt normalt uppfostrad. Inom adeln så att säga så finns ju alla sorters människor, alla sorters karaktärer, alla sorters yrken. Så att det går inte att säga att vi är på något visst sätt, för vi är på alla sätt. Det måste komma en säkerhet ändå med namnet. Nej, jag tycker inte det. Jag kan ju inte svara för alla, de är alla olika naturligtvis. Men jag säger inte, jag tycker inte att det är någon självklarhet. Att man blir säkrare för det. Det är trevligt, det är en del av Sveriges historia, men det är ingenting man märkvärdig över så att säga.